In today's episode, how do you do? We're having another two-show day, well, a matinee and an evening performance. That's it. Nu är det dags för Gunnar Bubbar. Gunnar Bubbar, Gunnar Bubbar, Gunnar Bubbar, Gunnar Bubbar. Gunnar han bubbar, bubbar. Hej Gunnar, vad bubbar du idag? Blåsrör. Ja, det har vi varit med om, ja. Ja. Vad har du på listan då som vi ska bubba? Vi ska bubba Daniels bricka plus tre glas på scen vänster. Daniels bricka och tre glas? Ja. Visa! Ja. Det är sådana glas. Ah, ja, som ser ut som att det redan är vin i dem. Ja, fast det är inte vin i dem. Låtsas, vad är det för någonting då egentligen? Plast. Plast? Ja. Har du limmat dit plast? Ja. Eller det är inte jag, det är... Tre stycken sa du? Ja. De andra är på andra sidan. Ja. Ja. Du blir sponsrad av Oscarsteatern för det är hela... Aha, de var med på middagen igår. Ja, så då hamnar de här. Fast vi har ju redan två... Nu har jag fem glas. Du ska ha... Tre glas. Alltså, det är tre glas nu. Ja. Slänga något kanske. De var på framkant av scen. Ja, har du inte stått där? Någon i publiken. Ska ni? Det är någon i publiken. Det där... Är inte det bakkant på scenen, Gunnar? Va? Det där är väl bakkant på scenen? Ja. Jag får ta det sen. Okay. Och så, det här är Dennis bricka för det står där. Just det. Ja. Och här är Daniels bricka för det står där. Ah, och det är Daniels bricka vi ska ha. Ja. Gammalt rekvisitörknep. Nej. Ja, nu står det ju två glas redan där. Ja. Skulle det vara fem glas då, eller? Nej, det ska vara tre glas. Just det, nu är det tre glas, ja. Ja, men det är två glas kvar. Ska de vara? Förkant av scenen, tydligen. Okej, ingen bryr sig. Vad är det första ordet som dyker upp när jag säger god? Jul. Ingen bryr sig. Vad är det första ordet som dyker upp när jag säger jul? Gran. Ingen bryr sig, vad är det första ordet du tänker på när jag säger gran? Topp. Mm. Ingen bryr sig, vad är det första ordet som dyker upp när jag säger topp? Glass. Gunnar, ingen bryr sig, vad är det första ordet som dyker upp när jag säger glass? Det är bäst själv. Sabina, vad är det första? Ingen bryr sig, vad är det första ordet som dyker upp när jag säger glass? Is. David, ingen bryr sig, vad är det första ordet som dyker upp när jag säger is? Berg. Mattias, ingen bryr sig. Vad är det första ord som dyker upp när jag säger berg? Ström. Lisa, ingen bryr sig. Nej. Om jag säger, vad är det första du tänker på när jag säger ström? Men earth hour. Det är folks problem och finns värre. Vad är Sverige?
igen. Nu gör jag antaganden om dig. Trots att det värsta jag vet, det är när folk gör antaganden om mig. Vi är svaret.